three different people can see three different stories looking at exactly the same thing. And that's what I think it's so amazing about dance, that you don't say what it is. You let people actually to find their own stories and hopefully feel some emotions. Vi går från det storslagna, dramatiska ner till det helt lilla och helt känsliga och ömtåliga. Nej, men när det gäller kostym så blir man ju glad om det går att använda kostymerna. Om det kan hända någonting med det. Inte att man står och bara är snygg eller att det är fint. Utan att det är någonting som får ett eget liv och som i det här fallet dansarna, som de kan göra grejer med. I was commissioned to create a celebration performance. So when I started to think like, okay, celebration, what is celebration? And then it became quite clear, quite fast, that my goal with Winged is to celebrate the art of dance and celebrate the dancers as artists. Det är ju ett firande, det är ju en slags glädjekaramell. Och det är ju en manifestation av Skånes dansteaters 30 år. Och det är också för mig så är det firande av Lidias konstnärskap på något vis. Och hennes ganska unika universum som hon gärna skapar på scen i sina föreställningar, tycker jag. Ja, det är ju en väldigt lekfull värld. Lidia är väldigt bra på det här med att hitta på knäppa, roliga grejer, små saker som uppstår och så. Så att det är väl en värld där allting kan hända. Men modern, ganska här och nu skulle jag säga. I developed this synopsis for the 13 different scenes that covers 2 acts of Wingding. And then each has maybe not necessarily a clear theme. Sometimes maybe it's a bit of a theme, but often it's a certain mood. To also make sure that we have this, up and down waves happening during the show. Hon har ju visat mig tusentals bilder på saker som hon blir inspirerad av och som är så här, den här är väl rolig. Ja, fast det är helt omöjligt, vi kan inte göra det. Nej. Men vad gör man om man vill ha det här känslan eller vad man vill komma åt det här? Vad gör man då? Ja, men då gör man så här. Så att vi satt en helg i Stockholm och jag hade en sån här hög med modemagasin som vi bara gick igenom för att hitta lite färger, lite material, lite inspiration. I developed certain synopses also for Anders with images, like how the music looked to me in images. Det börjar ju med att jag börjar kartlägga, leta efter, på samma sätt som dansare jag letar efter rörelsematerial. Det vill säga jag letar efter fraser som man skulle kunna bli till något kanske sen. Melodiskt material eller harmoniskt material eller rytmiskt material. Och utifrån den här potten av mina fragment så började Lidia och jag titta på hennes synopsis och scenindelning som består av bilder, det kan vara inspirationsbilder, det kan vara text, det kan vara bara adjektiv eller vad som helst. So some of the images trigger him to write the music, but then when I'm listening to the music I start to see other images. So it's like, never-ending story really with getting inspired from each other. Tänk om den här melodin skulle dyka upp i den här bilden, i den här kontexten på något sätt. Skulle inte det vara vackert? Tänk vilken kontrast ifall den här oerhört vackra bilden står mot den här skitfula musiken, eller tvärtom.
Ibland vill man förstärka det emotionella innehållet i den och ibland vill man bryta med den så att man får, får ett större djup. Och sakta men säkert så börjar det där pusslet börjar liksom falla på plats. Det är en hyllningsföreställning till dans. Det är ju en stor scen och mycket folk. Så man får ju ta i lite grann. Det går ju liksom inte, små saker syns inte. Utan det får vara liksom rejält med grejer. Mycket material, mycket tyger, mycket sånt här stela material som gör sig bra. I see a need of being physical with this group of 15 driving forward, you know, have explosion of energy, covering the space, making sure that we think of 360 degrees, you know. But as a contrast to that also is this more of a intimate meetings. I think that would be just amazing that people start to have feel emotions that they were not prepared for, in a way. It's not like theater that you go there and have words and you understand. To me, dance is not about understanding. That's just my approach. It's about creating emotions and feelings. To feel something, to connect with the physicality of the dancers, to connect with the music, to connect with an image.